TV4-kocken Erik Videgård öppnar upp om otäcka händelsen, käken sprack. TV4-profil Erik Videgård är en folkkär kock i rutan. Men nu öppnar han upp om privatlivet, och den stora livsförändring när han drabbades av cancer. Erik Videgård är en välkänd krögare och omtyckt TV-kock, som regelbundet syns i Nyhetsmorgon. Allt som oftast är det maten som är i fokus, det privata håller han för sig själv. Men nu öppnar han upp i en intervju i Nyhetsmorgon, med kollegan och vännen Jenny Alvesjö. Då berättar han om cancern som förändrade hans liv. Erik Videgård om tuffa kampen mot cancern. För snart 14 år levde Erik Videgård livet i full fart när han fick mardrömsbeskedet. Han har aggressiv cancer i svalget. Allt började med ett litet sår på tungan. Det här blev starten på en tuff period av cancerbehandlingar. Då var det cellgifter och strålning. Jag var alldeles uppfläckt på halsen och fick strålning rakt genom hakan upp i tumören, berättar Erik den första Nyhetsmorgon. Efter ett par månader var Erik klar med behandlingarna. Men eländet dog inte slut då. Under den här tiden så märkte jag att min munöppning krympte för varje dag som gick. Till slut var den nere till 2-3 mm, så jag fick bända in saker för att kunna äta överhuvudtaget, säger han. Erik Videgårds käke gick av mitt i natten. Det som hände, utan Eriks vetskap, var att hans käke höll på att dö efter all strålning. Då försökte vi först att liva upp den genom att ligga i tryckkammare en gång om dagen i en månad, det gick inte. År 2011 åkte Erik till New York med familjen, och då hände det otänkbara. Mitt i natten så vaknar jag av ett ljud, som när en trästam som krossas över benet. Då är det min käke som går av. Väl hemma opererades Erik den första 11 timmar, enligt Dallas. Genom att ta muskler, ben, senor och hud från Eriks var skapade läkaren en helt ny käke. Efter den här erfarenheten har jag kommit till insikt om att livet är ändligt. Det gör att jag får saker gjorda snabbare än innan sjukdomen. Jag går direkt från tanke till handling. Jag har även blivit bättre på att välja bort det som inte känns viktigt i livet, har Erik sagt till Allas.